Nu kör vi. Dags för Kullamannen. 100 miles! Ja, det går inte att komma ifrån att man är nervös. Det är läskigt. Jag har aldrig sprungit så här långt. Jag har ingen aning om hur det kommer att kännas i kroppen. Jag vet hur det känns att springa 100 kilometer och det är inte bara roligt. Min plan är bara att komma runt. Jag har inga tidsmål eller så. Men min plan är lagd för att klara det på 28 timmar. Tidsgränsen är 32. Så jag har 4 timmar till godo om min plan håller. Allt är planerat och klart in i minsta detalj. Lysande plan, Sickan. Lysande. Men som vanligt, det är bara en plan. Den kommer inte hålla. Så det finns en plan om planen spricker. Och den planen är bara en fot framför den andra hela tiden. Fart framåt. Det kan gå hur långsamt som helst. Men det ska gå framåt hela tiden. Det kommer bli spännande äventyr. Nu kör vi. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Juni, kan du det här loppet nu då? Vet du hur det går? Ska vi visa en karta? Vi har så visar du en karta. Starten går från Höganäs ikväll klockan 6. Vi springer upp mot Mölle. Sen springer vi 2 varv runt Kullaberg. Sen vidare mot Arild, Svanshall. Upp mot Råbocka. Sen är det vidare upp runt utsidan av Bjärhallan. Upp till Åshalla. Från vidare upp genom skogen och Backudam och in till Åsta. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. 14 minuter till start. 14 minuter till start. Ten seconds to start. 5, 4, 3, 2, 1. And here we go! 100 miles! 160 kilometers! Step by step! In darkness! In hope! In fear! And in pain! 160 kilometers of wind, nights. Mölle Aid Station. Ja, här fick man ett fint armband där det står 148,2 kilometer kvar. Så det får vi lita på. Vi kan bara passa på igen med det. Trappa. Kommer backen upp till 4. År 2002 flög vi ner för den här backen istället. En galen dansk som bara skrek det är dejligt, det är dejligt. Det är dejligt! Det är derfor gärna. Så det kan vända väldigt, väldigt fort. Bara ett par kilometer sen så var allting toppen och det gick jättebra. Nu mår jag lite illa. Men det handlar om en fot framför den andra. På kollabklarat. Jag tog en mikropaus på toppen. Hjälpte lite mot illamåendet faktiskt. Men inte sist. Och från strax innan hårdkolla framåt så har det varit riktigt jäkla tungt. Svårt att få i mig energi men jag försöker trycka lite ändå. Magen vill inte, den gillar inte det här på natten. Hoppas att det blir bättre framåt morgonen. Heja, heja, Härligt! heja, heja, heja!
Bra kämpat! Ja, tack! En dansk viking. Härligt. Jag trodde att jag var väldigt sen. Nu har jag i och för sig 800-900 meter kvar. Men jag har fortfarande 7-8 minuter på mig innan jag ska vara ute i Mölle. Så visst, jag blir lite sen ute i Mölle andra gången här, men inte med många minuter. Fyren för andra gången. Oj. Det handlar mest om att försöka inte slå ihjäl sig här ju. Det är dejligt! Ja, där uppe i skogen ligger den Kullamannens grav. Det är den som lockar oss hit. Lockar och plockar. Och det är ju bara att be Kullamannen att få den turen att man får klara av en sån här utmaning. Jag hoppas att jag har gjort mig värdig i Kullamannens ögon för den här utmaningen, och att han tycker att mitt skägg är långt nog. Du får tro det om du vill, men jag ska berätta en historia om hur dum i huvudet man blir av att springa långt på natten. Efter stationen i Mölle stannade jag på en bänk och bytte batteri i min pannlampa. Eller ja, det var det jag trodde jag gjorde. Det jag faktiskt gjorde var att jag tog fram extra batteriet i pannlampan, satte det på laddning och sen sprang jag vidare tills pannlampan nu tog slut på batteri helt. Det var väldigt dumt. Nu har jag en maraton strax över 7 timmar. Det kan vara en av mina långsammaste maraton. Håkull. Stjärnklart. Ja, förra gången jag var här uppe så mådde jag för illa för att filma någonting. Nu mår jag bättre. Detta varvet har jag levt på den amerikanska kapitalismens mäktar. Coca-Cola. Det har funkat bra på natten. Tillbaka i Mölle för 3:e gången. Det betyder att det värsta över berget är besegrat. Nu gick jag ut från Mölle klockan, vad sa jag att de var? 5:04, typ, ja, klockan 4 typ. Jag skulle gått ut strax innan 3, så det är 1 timme och 5 minuter nästan efter schemat. Jag ska hålla 9 tempo bort till Svanshall i planen. Det är inte mycket marginal på den tiden, så att det är nog bara att försöka hugga i. 57 kilometer. Jag har sprungit längre än jag någonsin gjort på Kullamannen. Inte längre än jag någonsin sprungit. Det är några kilometer kvar. Men längre än vad jag har sprungit på Kullamannen. Spännande. 10 timmar, 24 minuter. Det är inte snabbare än vad jag någonsin sprungit på Kullamannen. Helt makalöst vad en bra pacing kan göra. Sprungit 6 mil snart. Jag har nu ett hyfsat tempo mot Svanshall här. Men jag känner mig oförskämt pigg. Börjar solen titta fram. Oj, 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 vad härligt. Nu har vi sol. Vi får se om jag kan få i mig lite energi snart. Jag fick i min kanelbulle i Svanshall. Det var gött. Kommer det kor. Jag hoppas att jag slipper gå in till dem. Jag inte se in till de här kossorna heller. Tur. Jag tror att jag har varit inne hos kossor i natt utan att veta om det. Kanske till och med en tjur. Nej! I fought the cow and I won. 8 mil. Halva loppet gjort. Jag är fortfarande med i banan. Jag är fortfarande i tid till att hinna i mål. Och det är det absolut viktigaste. Att hinna in och få den där förbaskade ringen. Nu kör vi andra halvan. Nu är det dag. En stund innan det blir natt igen. Det blir inte så mycket filmat nu för det är när jag låg. Energin är låg och allt är lågt.
Nu tar jag en station i taget. Jag börjar med Råbocka. Nästa cut-off är Glimminge och Stora Hult däremellan. Men cut-offen i Glimminge blir nästa grej att bara satsa på. Ja, det blir deppigt detta, men vi får se hur det slutar. Det finns ju fortfarande förhoppning om att det kan vända och sluta på topp. Nu är jag i Råbocka. Det känns faktiskt lite bättre för jag är inte ensam här. Några bryter, men det är fler än jag som skrivs ut igen. Det känns bra. Jag är inte sist. Även om jag är det så inte långt efter. Ja, för en liten stund sedan lämnade jag Råbocka en halvtimme före repet. Så jag är verkligen på snöret. Men stort tack till dig som stod där i depån och sa att du tittar på mina videos. Det gör att jag kommer kämpa vidare. Det första jag hörde när jag kom in till Råbocka var en som bröt. Och det vill man inte höra. Då såg jag bara framför mig med alla bryter här som kommer in här nu och tycker det är för sent. Då är det svårt att stå emot. Men jag var ändå lite taggad på att gå vidare. Och när jag hörde att det var fler som gick vidare så var det bestämt att bara då kör jag ända in i kaklet. Jag ska inte dö i stolen på en aidstation, utan ute på banan klarar jag inte cut-offerna, så det är en sak. Ja, efter Råbocka kände jag lite smärta i ett knä, men det var faktiskt över när jag har gått igång igen. Så det är värt att sätta igång. Jag håller lite för långsamt tempo just nu, så jag ska nog sluta filma så jättemycket och försöka springa lite istället. Nu är jag taggad. Nu ska jag till Glimminge. Så får vi se när jag kommer dit om jag är där i tid. Men jag ska göra ett försök. Och jag ska göra mitt bästa. Jag lovar. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Det är väldigt svårt att springa, för så fort jag stannar, står still en liten stund, så får jag ont i ena foten och lite i ena knät. Så när det kommer igång så får jag inte stanna. Jag blir omsprungen då och då av en och annan löpare, hoppfull som om att komma vidare efter Glimminge. Jag har väl ett litet hopp kvar, men det börjar falna för jag blir långsammare och långsammare. Jag har ondare och ondare i knäna och fötterna, och även när jag försöker kämpa på så går det långsammare och långsammare. Jag bara känner att jag tappar greppet lite, men jag försöker fortfarande. Hoppet är det sista som överger människan, men jag kommer att kämpa in i det sista. Jag gör mitt bästa för att ta mig till Glimminge. Och dit ska jag. Så fort jag stannar och tvekar så gör högerbenet enormt ont. När jag står still och det räcker med någon sekund stillastående så kommer det en huggande smärta. Jag hoppas inte det är någon längre skada. Benet vill inte vara med. Jag ska fortsätta gå. Det går i ungefär 12 minuters tempo. I det tempot hinner jag inte till Glimminge. Planen just nu är att ta mig till Stora Hult och där göra en omvärdering. Nu sitter jag här vid Ängelholms havsbad och väntar på att bli upplockad av tävlingsledningsbil. Efterlöparen kom ifatt med en löpare till. Jag var näst sist av de som var kvar på banan. Alla andra bakom oss hade brutit också. Så det blev en DNF. Jag hade tänkt på det ett tag. Jag insåg att jag kommer inte till Glimminge. Det gick långsammare och långsammare och jag kunde liksom inte springa. Jag kunde gå. Men takten gick från 11 minuter per kilometer till 12 minuter per kilometer. Till slut till 16 minuter per kilometer. Och det var inte ens i närheten av att klara sig dit. Jag satsade på att komma till Stora Hult för att bryta där. Men när efterlöparen kom så var det ett lätt beslut. Det var inget lätt beslut från början, men när han väl kom var det ett lätt beslut att
hänga med och få en bil till Båstad. Ändå, jag gjorde distansrekord 104 kilometer mot 102 som jag sprungit tidigare. Så det är alltid något och jag har haft ett fantastiskt lopp. They tell me that I'm never gonna